Var sitter radion? Nej, den sitter, jag har radio, separat radio. Den här? Åkte den av, och förlåt. Ja, det var därför jag frågade var. Ja, det är den jag ska ha. Okej. Men... Okej, nu sitter ni. Ska den här in något andra? Det ska vara någonting där. Här, här ska den vara. Den här böjts lite grann. Ska jag ha den här i knät eller vadå? Ja. Okej. Okay. Vänta. Så. Ja. Radio kan sitta. Ja, här har den. Om den ligger på golvet. Ja, den låg i knät förut. Ja, den. Så. Stoppa den under benen eller vad fan som helst. Innanför den. Ja, det är hålnålen här borta. Ja. Så är det väldigt vart att gå för långt ut. Så om du blir omkörd på insidan där, gå jävligt snålt ändå. Annars hamnar du utanför curbsen. Det är otroligt fallet. Alltså där har absolut inte verkat. Bort. Efter krönet. Efter krönet och ner okay, i... Där, ja. Ja, vad i helvete? Så. Det här får du se till så att du är lost. Ja. Jag sätter fast den på bältet och sådär. Jättebra. Så får du den, har du den fast nu då? Ja då. 322, då är det rätt kanal. Nu ska vi lägga den innanför bältet kanske. Det här blir bra. Annars tar vi flaggan ut. Så. Ja.
bra ut här under.